jag ska berätta om Stockholmssyndromet när Clark Olofsson och Lars Inge Svartenbrandt blev vänner med rånarna på Norrmalmstorg. Norrmalmstorgsdramat börjar med att Svartenbrandt rånar en bank på Norrmalmstorg 1973. Han gick in, han rånade banken, allt gick perfekt. Perfekt. Tills det blev ingen bra längre. Och han frågade, han hamnade i ett trångmål där han ställde sig inför så här: okej, jag måste härifrån. Jag måste ha någonting annat. Och han sa så här: jag måste ha Clark Olofsson hit. Och så en kvart senare bara: okej, Clark Olofsson är här. Så gick han in. Och Svartenbrandt bara: okej, Clark. När han kom in då: Är du redo att gå hela vägen med? Och Clark bara: okej, jag ska råna den här banken med dig. Och Lars Inge Svartenbrandt bara: inga civila ska dö. Vad är det som är fina med det här? Och Clark bara: hur ska vi göra det? De kommer gilla oss för att vi tar de här pengarna. Vi ska få dem att tycka om oss. Vi ska säga så här: snälla, kan vi få pengarna? Kan vi få de här pengarna? Och Clark säger: är vi överens? Ja, vi tar i hand. Vi är överens. Stockholmssyndromet. Det är fett liksom.